Det är höst. Året är 2021. Det sås raps på Åsta boställe. Det är lite svårt att beräkna hur stor väntägen är ju. Det är ju alltid... Ja. Det är vad det är det där ju. Om jag har hittat botten eller om jag har hittat... Ja, nej. Det, jag tror jag kom för djupt där ju. Medan stan var bättre. Mm.